som jag nu för er ska berätta. Det är sagan om en man. Han var lång som en fura. I skogen jobbade han. Hans armar var som stockar. Hans handslag var av stål. Han älskade kvinnor. Sa aldrig nej till alkohol. Och varje lördagskväll, det rusade i hans kropp. Han ville gå på dansen, en flicka bjuda upp. Och nådde den som hindrade när svängarna togs ut. De fick en smäll på truten. Det var godnatt, ja det var slut. Det har sagts så många saker om denna skogens man. Av en fjäder blir en höna och en längden blir snart sann. Han stod för allt han gjorde. Han var en karakar. Om ni undrar hur jag vet det, jordan mannen var min. Varje lördagskväll, det rusade i hans kropp. Han ville gå på dansen, en flicka bjuda upp. Och nådde den som hindrade när svängarna togs ut. De fick en smäll på truten. Det var godnatt, ja det var slut. Varje lördagskväll, det rusade i hans kropp. Han ville gå på dansen, en flicka bjuda upp. Och nådde den som hindrade när svängarna togs ut. De fick en smäll på truten. Det var godnatt, ja det var slut. De fick en smäll på truten. Det var godnatt, ja det var slut.